samma här. Då är det bra att ta i den här. Två stycken på tvären. Det är bra om vi kör ner på samma spår, för det är lite sant. Men ni kastar pit också. Jag är med dig som har smörat från honom. Han var på väg att dra när han såg det förut. Ja. Ja, det fan, så där kan man ju inte förstöra en hård, sa han. Eller? Va? Det är svittnare. Va, jag menar att jag skulle göra så där. Jaha. Ja, men vänta då. Jag behöver lite mer trim igen så jag kan sitta ner och dra upp den. Man ska bara... Ja.